Stefan Persson och tränare Per Henriksen är på väg till vinnarcirkeln efter att King of Greenwood plockat hem avdelning 5, John Scotts femårsjubileumslopp. Grattis! Tack så bra! Säger vi om det här racet? Ja, det blev ett konstigt lopp med väldigt mycket galopp ju, så jag vet inte vad det beror på, men han behöver inte be om ursäkt för någonting. Han gjorde jättefint lopp, hästen, som vanligt tycker jag, gör han alltid. Och i sista kurvan där såg det ut som du tappade några längder. Ja, men det blev lite Eriks häst stanna lite och han drar lite högre i svängen där, så han fick lite problem där en bit, men sen fick han upp ångan igen. Ja, sista 100 där var ju klart starkast. Ja, då gick han fint igen. Per, han gick iväg när jag skulle ju pratat med honom också, men vilken form han har på stallet. Ja, helt makalöst. De levererar varenda häst han har tycker jag, så att de gör det otroligt bra i det stallet. Grattis Stefan. Tack så jättemycket. Per Henriksen tränar och Stefan Persson i sulkyn när King of Greenwood vinner V75-5.